Hej! Känslor är energi och information. Känslorna är vår absolut viktigaste informationsbärare. Vi tycker att den här boken på ett bra sätt introducerar barnen i känslor och vad känslor är. Låt oss läsa den nu. En liten glimt av känslor. Känslostormar. Klotterglimt kommer vi att kalla den för i den här boken. Det är en berättelse om när olika känslostämningar går in i varandra och man känner sig osäker. Alla känslor är okej. Den här osäkerhetskänslan är vilsen. Han ser inte ut att må så bra, eller hur? Och nej, han är intrasslad igen. Oroa dig inte, vi kan hjälpa dig. Det är bra för hälsan att uppleva känslor. Men när känslor trasslar in sig och blir röriga och stormiga är det svårt att veta hur man känner sig. Och det kan få dig att känna dig frustrerad eller vilsen. I den här boken har författaren målat olika känslor som du kan känna med olika färger. Lugn har hon målat med grön färg. Självsäker med orange. Orolig som grå. Arg som röd. Lycklig med gul. Och ledsen som blå figur. Ett sätt att få kontroll på sina känslor är att försöka separera dem med olika färger. De gånger du har en känsla av osäkerhet och det känns rörigt, försök då skilja på dina känslor på det här sättet. Så det blir lättare att känna igen dem och ta kontrollen över dem. Sedan kan du gå igenom dem en efter en. Låt oss visa dig. Ibland har känsloglimtar svårt att tala om för oss hur de känner sig. Så det kan hända att du ser dem uttrycka sina känslor på ett oklart och rörigt sätt. Den gröna figuren föreställer lugna och harmoniska figuren. Det visar sig när du känner dig lugn och avslappnad. Du känner dig tillfreds, harmonisk, balanserad, nöjd. En känsla av tillfredsställelse. Du är nöjd med dig själv. Den lugna figuren målar träd, blommor och grönska. Den blå figuren föreställer ledsenhet och sorg. Den visar sig när du känner dig upprörd, besviken eller upplever förlust. Övergivenhet. Känslan av att vara glömd. Känslan av att vara ensam. Den blå figuren målar gråa moln och tårar. Den gula figuren kallas för lycka. Den visar sig när du känner dig glad och lycklig, nöjd. Du kan känna dig upprymd och du kan känna extatisk känsla. Du är helt enkelt lycklig. Den gula känslan målar solsken och blommor.
Den här figuren kallas för oro. Den dyker upp när du känner dig orolig. Den visar sig när du känner dig rädd, känner tvivel, bekymmer eller känner dig illa till mods, nervös, osäker. Oroskänslan målar ingenting på himlen. Den är rädd för att det inte ska vara bra nog. Den här orangea figuren kallas för självkänsla, självförtroende och självkänsla. Den visar sig när du tror på dig själv. Du har en känsla av uthållighet, mod, tapperhet, djärvhet, courage. Den orangea figuren målar självsäkerhet, beslutsamhet och styrka. Det här är arga figuren. Den visar sig när du känner dig frustrerad, otålig, förargad, nervös, rastlös, spänd. Arga figuren målar kaos. Så funkar det. Nu när du kan identifiera vilken känsla du känner, kan du välja att byta den mot en som gör dig glad och lycklig istället. Ser du, nu försvinner den röriga, stormiga känslostormen och du känner dig lugnare och tryggare med det. Och nej, vi glömde kärlek. Det är inte sant. Hur kunde vi? Kärlek är gjord av många känslor. Du känner kärlek när någon bryr sig mycket om dig eller när du bryr dig väldigt mycket om någon. Kärleksfiguren målar medkänsla. Kärleksfiguren målar också självmedkänsla. Respekt, vänskap, vänlighet. Kärleksfiguren målar hjärter. Den oroliga känslostormen är inte tilltrasslad längre. Se, känner du dig inte mycket bättre nu när du lärt dig att identifiera olika känslor och fått veta att det är helt normalt att uppleva de olika känslorna? Känslostormen målar en regnbåge på himlen därför att alla känslor är inom oss. Hur känner du dig idag? Ja, hur känner du dig? Medan du går och hämtar penna och färgkritor, eller färgpennor eller kritor, så ska jag berätta lite mer om känslor. När du hämtat färgkritor och målat vilken känsla du känner idag, så är vi klara med den här gången. Så är vi klara för den här gången. Det är vanligt att må dåligt ibland. Det finns mycket som du kan göra själv för att må bättre om du känner dig orolig, ledsen eller stressad. Att hålla sunda vanor när det gäller sömn, mat och fysisk aktivitet kan hjälpa. Du kan också behöva prata med någon för att må bättre igen. Prata med någon som du har förtroende för. En förälder, en fröken eller en granne. Det är viktigt att komma ihåg att känslor inte alltid motsvaras av verkligheten. Dina känslor är din egen tolkning och inte en objektiv sanning. Ibland kan man hamna i en överdrivet negativt, orolig eller stressad upplevelse.
Då kan man aktivt behöva bryta upplevelsen för att kunna ta in andra perspektiv och komma ur sitt tillstånd. Ofta sker det här när man pratar med andra människor. Alla kan må dåligt ibland. Att vara ledsen, trött, orolig, irriterad, besviken, arg är vanliga reaktioner som oftast går över av sig själv. När vi förstår våra känslor blir vi trygga, modiga, kraftfulla, smarta och harmoniska. Vi behöver lära våra barn vad känslor är. Hur man känner igen de olika känslorna. Att det är naturligt att få olika känslor. Och att det är oerhört viktigt, inte minst för den mentala hälsan, att prata om känslor. Det ger dem kraften att kontrollera sin energi och sina känslor bättre. Det ger barnen den lugn och trygghet de behöver i mötet med andra människor och situationer. Kunskapen om känslor rustar också dina barn med den oerhört viktiga egenskapen att förstå andra människors känslor bättre. Vilket hjälper barnen till sunda och givande relationer. Det ger dem styrkan att möta och interagera med andra människor på ett äkta och för dem givande sätt så att konflikter och missförstånd kan undvikas. Ha en fantastisk dag. Ta hand om dig. Vi ses.